För 1,5 år sedan så friades Kaj Linna för vad som kallats för Karlamarksmordet. Tillsammans med sin advokat och en journalist hade han själv lyckats bevisa sin oskuld och fick därefter ett rekordhögt skadestånd, 18 miljoner kronor. Och så här såg det ut när Kaj Linna tog sina första steg i frihet efter 13 år i en cell utan en enda permission. Och nu har han skrivit en egen bok om åren på Sveriges hårdaste anstalter och hur han hittade sitt livskärlek på en av dem. Varmt välkommen och god morgon, Kaj Linna. Du har skrivit om de här åren i den här boken Besökaren. Ja, jag och Theodor Lundgren, han hjälpte till också. Ja. Men jag tänkte, vi ska börja med de här bilderna. När du släpps ut i frihet efter 13 år utan en enda permission. Minns du vad du kände och tänkte då? Ja, alltså det jag minns var ju en känsla av att jag blev lätt. Lätt som luft, lätt som en fjäder. För det här var ju en dag som du har hela tiden sett framför dig. Men 13 år, Kaj, det är en otroligt lång tid. Det är lång tid av ens liv. Mm. Hur håller man hoppet och modet uppe? För du har ju, det är verkligen anmärkningsvärt när man läser boken hur du hela tiden har varit så otroligt fokuserad på just det här. Ja, nej, men jag var fokuserad. Det är rätt ord. Men, och nu har du skrivit då Besökaren. Mm. Vad är det du vill berätta med den här boken som vi inte har fått reda på? Ja, dels naturligtvis mina upplevelser innanför murarna. För att jag tycker att det skulle nog vara bra om allmänheten får lite mer kännedom om vad som försiggår in i våra fängelser. Det kallas för kriminalvård, men det är många som inser att det här är bara förvaring vi pratar om och ingenting annat. Så att, jag tycker det är viktigt, var viktigt att lyfta fram den biten. Men hur var det då? Vad är det som inte fungerar? För jag hör ju att det är ju ja, det är men alltså det här började ju egentligen i samband med de här spektakulära rymningarna. De kom ju som slag i slag här på början av 2000-talet. Och då bestämde man sig för att nu ska det bli hårdare tag, va? Och det har det verkligen blivit så mycket hårdare. Och inne i fängelset upplever man det som att som, nästan som ett tortyrredskap. De skruvar åt hårdare och hårdare. Och det slutar aldrig. Va? På vilket sätt? Är det verbalt? Ja, eller? Ja, men på alla sätt om man säger så. Om du föreställer dig att du själv blir av med 99% av ditt liv. Och du har 1% kvar. Och det är den de är att hacka på, så att säga. Var det så för dig? Ja, så är det nog för de flesta. På vilket sätt då? Nej, men de tar ifrån en saker. Alltså man vill ju ha lite lugn och ro. Va? Och jag kommer ihåg, jag tänkte ofta liksom, om det bara kunde gå ett par, tre, fyra dagar utan att de håller på och liksom stör en hela tiden. Man kan inte ligga i sin cell och läsa en bok utan att de kommer, nu ska vi visitera. Du vet den här grejen. Det är väldigt påfrestande. Jag försöker förklara att det är psykiskt påfrestande. Va? Och nu finns det ju säkert många som tycker att ja, det är rätt, så ska det vara. De som sitter i fängelse ska ha det hårt, de ska inte ha det bra och så vidare. Men sen finns det ju ett samhällskontrakt. Jag menar, vi pratar ju om att folk ska faktiskt rehabiliteras. Va? Och det här är inte rätt väg att gå. På det här sättet så bygger man ju bara bomber. Det är en hatskola, om man säger så. Men vad är anledningen till det? Då, ja, som man säger, man bestämde sig för att det skulle vara hårdare tag. Och sen genomför man en mängd sådana här åtgärder som gör att fångarna upplever sig mer och mer och mer pressade inne i fängelserna. Men hur kunde det vara mer för dig, om du ger konkreta exempel? Att du för mig fick aldrig någon ro, liksom. Nej, de var där och petade hela tiden. För mig var det lite värre då, eftersom jag var ju fokuserad på min egen integritet och att jag skulle ha resning. Så att, jag hade mycket konflikter med personalen på kriminalvården, för att jag ställde inte upp på deras grejer överhuvudtaget. De ville ha urinprov av med var och varannan dag och sådana saker. Men går det att säga nej till sånt? Man kan säga nej, men då blir man straffad. Hur då? Ja, man blir knallad, som det heter, förflyttad. Jag tror jag satt på över 40 avdelningar sammanlagt. På grund av att du inte gick med på vissa saker? Och så får man sitta på isoleringsavdelningen också. Men hur tänkte du kring det då? För det, till slut kommer det väl åt den förstås? Nej, men jag inser ju både då och nu att det beteendet de har emot mig, det är inte korrekt. Och det är inte förenligt med lagtexten heller. Så att jag kände mig stark i mina protester. Så att... Men jag kan förstå det, Kaj, under en begränsad tid. För det är väl därför jag antar att boken också heter Besökaren. Du såg det aldrig som att det där skulle bli någonting långvarigt. Nej. Du sa till vissa vänner och anhöriga att jag är ute snart när du åkte in. Men så blev det inte, utan det blev betydligt fler år än så. Ja, kanske var tur att jag inte visste att det skulle bli 13 år. Jag menar, jag är tidsoptimist. Men om du hade vetat där det första året att det skulle bli 13 år, hur hade det påverkat dig psykiskt, tror du? Ja, då hade jag fått bita ihop ännu hårdare. Mm. Ja.
Men det är ändå enormt fascinerande hur man kan vara så målmedveten. Mm. Varje dag, för du beskriver också evighetslånga dagar. Mot den bakgrunden som du precis berättade, där man blir störd, man blir provocerad. Och du satt ju på några av Sveriges tuffaste anstalter med medfångar som begått svåra brott. Ja. Och ändå så lyckas du behålla fokus. Hur är det möjligt, tänker jag, när jag läser boken? Det kan finnas en förklaring i att under den här besökstiden så var det ju nästan kontinuerligt att det kom uppgifter och nya bevis som hela tiden stärkte min sak. Och det stödde mig i alla fall under resans gång. Men du fick ha kontakt på det sättet i alla fall med din advokat? Advokaten har du alltid rätt att ha kontakt med. Journalister, det var väl inte så populärt, men det finns ju en laglig rätt, så att det gick ju bra det också. Men sen är det ganska begränsat. Jag får inte ringa mina barn. Hur gamla var de när du... När det började var de mellan 10 och 15, och sen kan du lägga på 13 år på det då. Men de var då säkerhetsrisker enligt kriminalvården. Var det noll kontakt? Fick du ha någon kontakt med den äldste pojken fick jag kontakt ibland. Problemet är ju det här med teknikutvecklingen. De man får ha kontakt med måste ha fast telefoni. Och vem 17 har det idag? Ungdomarna har det ju absolut inte. Och under hela den här perioden, sitta oskyldigt dömd och ha sanningen som enda drivkraft. Då när man blir fråntagen allt sånt där som ändå är ett liv utanför fängelsets väggar. Det är svårt att förstå hur man ens kan acceptera det. Det är ju såklart att du inte hade något alternativ. Nej. Men att ändå förlika sig med att det är ens tillvaro. Jag förlikade mig aldrig. Det var mycket ilska. Det var mycket starka känslor involverade under hela den här tiden. Vad gjorde du av dem då? Ja, vad gjorde jag av dem? Det finns inte så mycket man kan göra med. Om man är utagerande på det viset, men då blir du bestraffad, du blir nedtryckt på en gång. Så vad gör man då? Man måste bita ihop och svälja det. Vad sa du till dig själv då i de tuffa stunderna? Nej, jag sa väl ungefär så. Bit ihop. Men jag är från Finland och vi har ju våra egna gener. Sisu-genen, den kom väl till användning där. Som är starka, men 13 år ändå. Ja, men det kanske... Men sen när du till slut får komma ut i frihet, hur ser du på den här tiden idag? Är du liksom bitter av 13 år av förlorad tid med till exempel dina barn? Nej, man kan ju vara bitter om man väljer det. Men jag valde att inte vara det. Och det är jag glad för idag. För att bitterhet för ju inte någonting framåt, utan det är ju... Alltså då gräver man ju bara ner sig i ältar över spilld mjölk. Hur ser du på det här med Sveriges fängelser och oskyldigt dömda? För det finns ju säkert fler än du. Det gör det definitivt. Och det är ett stort problem. Jag tror ju att många, framförallt våra makthavare, tror ju att jag är ett enskilt problem som är tillrättat och nu är allting bra. Men så är det absolut inte. Va? Och det stora problemet då... För de som är oskyldigt dömda och sitter i fängelse, det är att få resning i högsta domstolen. Ja, det är svårt att få resning. Ja, det är väldigt svårt. Väldigt få får resning. Ja. Och det är för att de här juristerna då är fokuserade på lagprinciper mer än vad är sanningen, så att säga. Va? Så att om vi kikar på Norge, där har de ett oberoende resningsinstitut vid sidan om. Och där beviljar man ju uppåt en 400 resningar per år. Det innebär ju inte att 400 fångar kommer ut i fängelset varje år. Men det innebär ju att de får en ny prövning helt enkelt. Och det blir ju i förlängningen då, så att jag är övertygad om att norrmän är väldigt trygga med sitt rättssystem. Man litar på sitt rättssystem. Exakt, och det är det vi är ute efter. Kai, rekordhögt blev skadeståndet, 18 miljoner. Vad betyder det när man har blivit fråntagen 13 år av sitt liv? Ja, men lite grann betyder det naturligtvis. Det är ju lättare att leva. Det ska jag inte sticka under stol med. Men det motsvarar ju inte på något sätt skadan. Absolut inte. Och livet är i Spanien idag? Ja, idag bor jag nere. Varför blev det så? Ja, kanske är en slump i och för sig. Jag såg ett program om den här ön El Hierro och jag kände bara en stark känsla av att där skulle jag vilja bo.
Och när sen, såg du det programmet då? Var det, ja, det var faktiskt tidigt på vårkanten 2017 när jag fortfarande satt i fängelse. Så att jag tänkte, fast som kommer jag ut nu? För det var ju, jag var ju på väg då. Då åker jag dit. Och träffa kärleken gjorde du också, inne i fängelset. Ja, faktiskt. Som var din spansklärare. Ja. Mm. Hur ser ni på livet nu framöver? Vi ser ljust på livet naturligtvis. Vi har inte så mycket utmaningar. Vi får nästan leta efter våra utmaningar som det är. Vi ska starta ett litet bed and breakfast på den här lilla ön. Mm. Stort lycka till, Kai, i framtiden. Mm. Och varmt tack för att du kom till Nyhetsmorgon. Mm. Boken Besökaren, alltså din historia och berättelse om de här 13 åren bakom galler. Jag är mycket glad att du kom, Kai. Tack så mycket.